Okej, okay. den här delen handlar om delen från bråkform. Okay. Det betyder att det är ingen, att ingenting att göra med procent just nu. Vi har gått igenom bråkform, decimalform och eh, procentform. Så andelen är hela tiden är Eh, delen av det hela. Hela är, om vi tänker hela pizzan, och delen är den man har ätit eller gav bort. Okay? Så man, om man tänker på, på hela pizzan så här, hela pizzan, och säger jag att andelen är två tredjedelar, den här som är hela, alltså hela pizzan, Som edelad i tre. Ala fatar. Okey. Den här toan, den, den här du har, etit. Eller gav bot. Någonting som du har tagit bot, eller gav bot, eller etat själv. Det betyder att du har etit två tredjedelar. Alla fattar det. Vi har gått igenom den här i första häftet. Okay? I första häftet. Den där är lätt och hoppas jag verkligen. Okay? Jag hoppas verkligen. Okay? Vi ska titta nu. Okay. En av de frågorna när vi pratar om delen nu. Om delen. Delen är hela tiden andelen multiplicerar med det hela. Okej, okay? så till exempel, hur mycket är eh, en femtedel av 80 kronor? Så vet vi att den här 80 är det hela, och den här är andelen. Är ni med? Fattar ni? Därför att andelen är, måste skrivas i bråk, decimal och procent. Så om ni ser en bråktal, om ni ser en bråktal, det är hela tiden andelen. Alla fattar? Ja. Okay. Om ni ser ett tal som är i bråkform, det är andelen. Okay. Okay. Om ni ser en helheten, alltså 100 hela, det är en hela. Så för att räkna delen, för att räkna delen, vi måste multiplicera andelen, alltså en femtedel, multiplicera med 80 kronor. Alla det? Ja precis. Då tar man 80 multiplicerat med 1 och det är det 80 och sen dividerar man med 5 och det är 20 kronor. Alla fattar den? Vad bra. Det är enkelt, eller hur? Men om vi tittar hur det ser ut. Ah. Neither are you fell. They are er fell. Float. They are er in the sugar. You are for to yoga at er er the sugar. They are in the sugar. They are fell. Hey, David. Uh, yeah, for a uh, frog of first if David. Yeah? Ah? Jag ska göra det nu. Okej. Okay. Mm. Okay. Vi ska titta. Vi ska titta. Om jag skulle dela min pizza i fem nu. I fem delar. Ett, två, tre, Fyra, det är ju fem delar där nu, eller hur? Och hela pizzan är 80 kronor. Är ni med? Så jag måste ha 16 här, 16 här, 16 där, 16 där, 16 där. 16 där. Så att det blir 80 kronor. Alla fattar? Okej. Okay? Hur, hur man gör den? Jättebra. 80 dividera med 5 8 dividera med 5 är ju 1, alla fattar det? Mm. Och resten är ju resten är 3 så 30 dividerat med 5 är ju 6, så det är därför att det är 16. Alla fattar? Vad bra, vi ska titta nu. Okay. Hur mycket är tre, tre femtedelar av 60 kronor? Nu pratar vi om... Det finns två sätt att göra den. Jag skriver metod 1 här. Metod, metod två där. Okay. Vi, ska inte tänka, vi ska inte göra att vi tror vi ska räkna. Okay. Använd aldrig det i matematik att vi tror. Vi ska inte göra det. Vi ska säga att vi ska räkna det. Eller hur? Okej, okay. Hur gör man? Precis, 350 femtedelar multiplicerar med 60. Då får vi 180 Dividera med 5. Det är den som vi multiplicerar. At e 36. At the 36. We have 3. Or turn the video on FM. Are 3? Or send we have 3. The 36 kronor. Alafatar. Alafatar. Nay. Okay. Fatar ni, Det, fattar ni varför blev 180? Okej, okay. fattar ni nu? Okay. Det finns ett annat metod, jag skriver bara. Okay. Första steg, därför att vi har tre femtedelar där. Första steg, så vi först en femtedel av 60. Så vi har en femtedel multiplicerat med 60, så har vi 60 dividerat med 5. Och det är ju 12. Alla fattar det? Alltså 5 gånger 12 är 60. Okay. Därför att vi har tre femtedelar av 60. Det betyder att vi har 12, alltså 12 där nu. Det är en femtedel. Multiplicera med 3. Varför multiplicerar vi med 3? Därför att vi behöver tre, den där är tre där, så det är 36 kronor. Om jag skulle visa den till er igen då i den här, så har vi ett, två, tre, fyra. Det här är ju en femtedel. Men hela den här måste vara 60 kronor. Så här måste jag ha tolv, tolv 12 12 12 kronor. Så att det blir 60 kronor. Alla fattar? Säg någonting. Okej, okay, vad bra. Det betyder, det här är en femtedel, den där är femte, en femtedel och tre femtedelar är samma sak som 36 kronor. Så so, Det finns olika sätt att göra det. Uh, Några exempel till. Tre fjärdedelar av 120 kronor. Hur mycket är det? Vi tar metod 1. 3 fiarda delar multiplicerar med 120 är lika med 120 multiplicerar med 3 der, 360 ala fattar Hmm, babro, dom andra hoppas jag 12 gånger 3 är 36 och sen vi dividerar med 4 Nej, det 90 Okay. Metod 2. vi tar först en fjärdedel av 120. Vi tar den först, bara en fjärdedel. Så har vi 120 dividerat med fyra, det är ju 30 kronor. Så vi har tre fjärdedelar av 120 nu, är lika med 30 multiplicerat med med 3, därför den där trean där är den, den där 30 där är den. Så har vi 90 kronor. Metod tre, Metod 3, om jag har en hel pizza igen där och delar jag den i fyra, då har jag en fjärdedel här, en fjärdedel en fjärdedel och en fjärdedel, alla fattar. Och hela den här måste jag 120 kronor, det kostar pizzan 120 kronor. Så det här blir 30, det här blir 30, det här är 30, det där är 30, någon ringer. Uh, var är min mobil? Uh, so. Hör ni mig nu då? Det var någon som ringde. Så har ni 30 multiplicerat med 30 plus 30 plus 30 är 120. Så tre fjärdedelar är det här. Så det måste vara Ti Kronor. Alafatar. Fatar. Babro. Okay. Next of, next of uh, example. Eh, uh, Hur många minuter är tre femtedelar timme? Då pratar vi om timme nu. Okay. Timme betyder, hur många minuter är det? 60 minuter. Då har vi 180 dividerat med 5. Alla fattar? Mm. Och det här är 36 minuter, det har vi gjort innan. Om ni kollar här, vi har gjort innan 180, där har vi 180 innan, det är därför jag kommer ihåg det. Okay. Eller vad ni kan göra är, det här är metod 1, metod 1 där, metod 2, Jag har en femtedel. Multiplicera med 60 minuter. 60 dividerar med 5. Det är ju 12 minuter. Så tre femtedelar av 60 Eller lika med 12. Den tolva 12 där är den. Multiplicera med 3. Den 3 där är den. Eller lika med 36 minuter. Alla fattar. Mm. Det var inte så mycket, va? Okej. Okay. Nu ska vi titta här. Eh, 0,4 timme, hur många minuter är det? Plötsligt det blev det decimal. Det ingår i en bok, jag tog den i sidan 245 nu. Okay. För att göra den, ni måste göra den här först till bråktal. Vad är det då i bråktal? 0,4 är samma sak som... Nej, 0,4 är, är i bråktal. Vad är det? Ni, ni hör inte min fråga. Lyssna på min fråga. 0,4 i bråktal. Vad är det? 0,4. Vad är det i bråktal? Fyra tiondelar. Det här är tiondel. Kommer ni ihåg det i första ämnet, första häftet? 0,4 är samma sak som fyra tiondelar. Alla fattar? Okay? Så fyra tiondelar multiplicerat med 60 är samma sak som 240 dividerat med 10. Då har vi 24. 24 minuter. Vill ni förenkla den här? Det här är samma sak som två femtedelar. Så Om jag skulle dela den här i fem, så har jag ett, två, tre, fyra. Det här är en femtedel, det här är en femtedel, men jag måste ha 60 hela. Så det måste vara, det här är 12, där är 12, där är 12, där är 12, där är 12. Där är 12, där är 12. Då ser ni att den här är... Två femtedelar är 24. Alla fattar? Okej, okay. ett annat sätt är att ni har fyra tiondelar och 60. Först ni ska göra en tiondel av 60. Det är 6. 60 dividerar med 10. Då är det är 6 minuter. Så fyra tiondelar av 60 är samma sak som 6. Den sexan där är den där. Multiplicera med 4. Fyra. Den fyran där är den där. Då är det 24 minuter. Ser ni att det är likadant oavsett hur ni gör. Men det viktigaste är att ni förstår hur man gör. Atar ni